Ja, varför? Det är onödigt. Du kan inte ens hålla mig. Jag vet inte om jag ska hålla mig, för du kommer dit och pillar. Du trollar som fan. Varför måste du grina när jag hjälper? Vad är din post? Jag är ju mid, jag skrev det för sluta trolla, håll käften, snälla. Ja, men Nils, trolla. Men hur trollar jag? Ja, hur trollar jag när jag hade bara svån? Jag skulle bara hjälpa. Jag skulle bara slänga en fucking mollo där. Men varför? Det är redan mollat. Alltså du är fan efterbliven. Men det är redan mollat, varför ska du mollat? TYST! Käften, du fattar ingenting, det är ju bränd. Ja, du är sämst, käften. En mer av alla. Ja, jag är sämst. Ja, jag mutar dig. Och du bannlist från mina gadde. Hej då. Alltså, han är så jävla efterbliven. Jag skulle bara slänga en fucking mollo. Vad fan är hans problem? Så tar B förmodligen. Passa ut. Kör fucking 2B i början. B! Ja. Ja. Prata back. Ja, jag stannar. Varför lyssnar ni inte? Vi är på väg, men vi var på långa. Jag sa det i början. Ja, 2 det, fucking det. B. Hallå! Lägg av! Jag skickar ut den bara. Dum i huvud eller? Du skjuter på ett trä! Jag skjuter på ett bakhuv! Varför siktar du på? Den är död med... Haxade, du sprang i vägen. Sluta nu. Kan vi sikta inte på mig då? Men nej, det gjorde jag inte. Jo, exakt det du gjorde ju. Nej, det gjorde jag inte. Den jävla backsitter. Nice. Va? Du säger alltid åt folk vad fan de gör. Ja, men gör man fel så är det väl... Kan du bara hålla käften, jag kommer mjuta dig. Ja, men vi sa ju alla rushar ut B, då står du tunnel och säljer hela laget. Både säljer laget. Kan du bara hålla käften, jag kommer mjuta dig. Om någon flash för lång så kan jag... Du, ja, jag mjuta och bannar idiotkänd. Ja, close. Du kan köra. Backa Nils, du är topp. Nils? Håll käften för fan, din polare pushade och dog. Ja, dödade mig då. Jag skulle aldrig döda dig, kingen. Inte heller. Nej, jag har bara 7 HP. Jag är inte död. Du är inte död, kingen. Nej, men nästan. När har du ingen av det? Nils, lyssna inte på dem. Oj, förlåt, jag sköt på fel. What? Skits Nils, varför är du så jävla elak för? Varför teamkillar du? Är du en sån evil? Nej, jag har 7 fucking HP. Förlåt. Är du en evil teamkillar? Då dödade du honom. Är du seriös? Jag är med dig Nils! Jag vet, jag har sköt på fel, jag kollar inte på namnet. Ja, det är lugnt, asså det är lugnt. Det är lite svårt att läsa ibland, jag förstår. Jag ska döda någon. Nils, skjut inte med Nils. Jo. Nils. Jag ska döda dig, din fucker. Nej Nils! Motherfucker. Hey. Jävla sur alltså. Jävla fittor. Jag har i laget. Därför livstiget smått som en kiss i dem. Pullar mig mitt i min hand i expressen. Nytt som var viktigt att tala mig i pressen. Pullar mig i kiff och de håller sig.